Det är dags för nya speltips här från versus och Vi ska prata Premier League och matchen mellan Newcastle och Bournemouth som går den klassiska eh, tiden lördag 16.00. Och här i Bor tror vi på en målsnålmatch på St James Park. Ja, eh, nästan allt talar för det. Eh, statistiken framförallt och den ska man ju såklart väga in. Eh, Newcastle som är nykomlingar har ju under Rafa Benitez gjort helt rätt tycker jag. Att försöka stänga igen matcherna och prioritera defensiven. Och det har man ju sett under de här inledande matcherna. Har locktagit en hel del poäng, 14 stycken också. Så att, eh, det finns en bra grund för att Newcastle kanske rent av ska kunna undvika den direkta bottenstriden när vi sen summerar i maj. Mm. Benitez har ju gnällt lite grann inför säsongen på att det måste in lite tyngre namn här. Det var ju en del som frågades att det är kanske inte är så schysst då mot sin trupp du faktiskt, Nej, precis. faktiskt har. Men han har väl på något sätt då fått acceptera det. Att jag har den här truppen och då får vi göra det bästa av situationen. Lite som du är inne på, då får vi spela snålt helt enkelt. Ja, och det är ju helt rätt att göra. Visst att Newcastle har potentialen att, att vara bättre än så, men man får inte glömma bort att de här nykomlingarna Eh, och att det absolut viktigaste blir att hänga kvar. Det, det måste ju vara det optimala målet så att säga. Mm. Eh, och sen kanske man då år två och tre då kan fylla på med, med en spelare per lagdel. Eh, för att så pass eh, attraktiva är ju ändå Newcastle tror jag. Eh, det är en cool hemmapublik att spela för, så att det, det är en bra klubb. Men man får ta var sak i sin tid så att säga. Mm. Bournemouth då, som förra säsongen gjorde bra ifrån sig, ligger nu näst sist i tabellen. Och apropå mål så har de endast gjort sex stycken på tio matcher här. Så att, ja, egentligen det mesta talar för att det här kommer bli en ganska målsnål fight. Ja, med Newcastle som spelförare på hemmaplan. Som de var inne på, Bournemouth, sex mål på tio matcher, har inte materialet för att göra mer. Nu får vi se om man får tillbaka Joshua King och Fraser eventuellt. Då. King, norrmannen, är ju ändå en av de vassaste som Bournemouth har att fara till Så är han tillbaka, ja då ökar väl chansen lite grann. Eh, svaga borta, bara tre poäng. Eh, kommer, tror jag, vara med hela säsongen eh, runt omkring strecket. Eh, så att det här är en match som eh, känslan säger att Newcastle eh, på sin höjd vinner med en balja. Och att det blir 1-0 eller 0-0. Ja precis, det är lite ja. det man ser framför ja, sig. En, en 1-0-vinst eller något liknande. Vårt speltips är alltså att det blir målsnålt under 2,5 mål i matchen mellan Newcastle och Bournemouth.